Benny, ska du inte vara med på dagens challenge? Jag tänkte väl det. Nu är det så här, va? Nu har jag bjudit ut Isabelle. Hej! Som även är känd från Sportfiskarna. Ja. Idag, hon vet inte riktigt om detta, men jag ska utmana henne i en liten challenge. Och den går ut så här. Den som fångar flest fiskar vinner. Och sen så har jag en liten surprise som jag klipper in till nu. Tack Micke! Välkomna till Snickerboa. Det är jag som är Hasse Mike. Så här är det. Jag är rädd för att förlora över en tjej. Över Isabelle. Hon är svingrym på fiskar. Så jag tänkte vi slänger in en till utmaning. Jag stod i glitterhyllan. Tänkte att jag vill ha en fin färg. Så jag valde senapsgul. Och så tänkte jag. Jag vill ha en annan fin färg. Blått glitter. Sen tänkte jag så här. Vad passar inte med senapsgult, blått glitter, rött glitter? I mitt huvud så kommer det här bli riktigt. Det är en sjukt ful kombo. Så därför ska vi göra den och fånga Isabelle fisk på den här. Då får alla ni som beställer i webbshopen en påse med fula jigga också. Isabelle är svinduktig så jag tror hon grejer det i alla fall. Men det blir lite mer utmaning. Så nu gör vi så här. Vi tar lite plastisol och så slänger vi dem där. Och så gör vi ett gäng fula jiggar och hoppas att Isabelle plockar fisk på dem. Riktigt, riktigt fula. De blev inte så senapsgula som jag tänkte mig. Men. De är inte fagra alltså. Riktigt fugly. Men nu gör vi så här. Nu byter vi tillbaka till Micke och Isabelle i studion. Inte i studion, i båten. Jag säger upp mig. Så en av de här påsarna. Nu ska vi se. Det var fel. I den där påsen så finns jiggarna som okay. Du måste fånga fisk på. Okej. Okay. Måste jag fånga på alla de här? Nej, på en av dem. En av dem. Kolla, den är jättefina. Nej, det var fel påse. Okej. Okay. Du tittade ju. Ja, trodde jag. Kom, ska vi kolla vad det är för någonting? Okej. Okay. Jag tänkte att jag mäcker ihop den fulaste färgen jag kan tänkas göra. Vad är det för färg? Det skulle vara en senapsgul färg med blått och rött glitter. Han blev lite mer grönaktig när jag slängde i det blåa. Ja. Ja, men det här är inget problem. Så dealen i alla fall för alla tittare som tittar idag, att fångar du fisk på dem där, då får de en påse sådana när de beställer i webbshopen också. Jag förstår. En påse fuljig. Självklart. Det här kan vi fånga på. Så dagens mission är fuljiggen. Sen vet man, jag har en liten klicker med mig. Så vi ska ta och klicka som tusan förhoppningsvis. Men jag tänker att vi åker ut till sjön. Eller åker ut till sjön. Vi åker ut dit. Ja. Så kör vi. Benny, ska du med? Alltså. Vad är det för färg? Alltså den är så ful. Det är typ. Något som man har i avloppet? Ja, men lite så. Den skulle vara senapsgul. Ja, det är den inte. Nej. Den men, är... men det är väldigt många. Ja, det är väldigt många. Det blev en hel kanna. Men det är ju svinbröd. Det är ju massa olika storlekar. Det här är ju inga problem. Där har vi. Vad sa vi att den skulle heta? Småbarns bajsglitter. Bajsblöj edition. Den ser ju lite ut som en dålig mage. Ja. Nu står vi. På ett litet grynnkomplex, väldigt litet grynnkomplex. Vi har en topp rakt ut där. Och sen så har vi en topp där borta. Sen så blir det en liten djuphåla här emellan. Mm. Så vi börjar här. Nu ska vi droppa av Benny och sen åker vi ut på fjärden. Ja!
Jag och Benny har precis diskuterat. Detta okay. räknas som en godkänd abborre. Eller Benny? Benny säger nej. Han ser skeptisk ut. Mm. Nej, okej. Okay, noll poäng. Alltså, det är ingenting, du behöver inte titta. Samlade minuspoäng? Nej, nej, nej. Minus jag bara... 3, jag har minus 2. Nej, det... men den här är ju mindre än din gädda. Nu ryker den. Ja. Både gösarna och gäddarna vill ha... bajsblöja. Ja. Så jäkla illa är den. Joxade lite på botten. Exakt. Jag sa till dig, vad sa jag till dig? Ja, du sa att jag skulle få en fisk och det här är en abborre. Ja. En abborre. Snyggt! På... bajsblöja. Ja. Dagens första. Ja! Nu ska vi se vem som... Nu börjar väl officiell tävlingen då? Just det. Nu har vi kommit till fiskarna. Ja! Kan du rekommendera bajsblöjan? Ja, absolut. Det funkar ju. Jag har fått både... Vi har fått gös, abborre och gädda. Du fick väl gädda på den ja. Också? Ja, jajamän. Så det funkar. Snyggt. Woho! Perfekt! Jävla kul kille du är då. Yay! Vad är det nu? Minus 1 mot minus 2. Okej. 2-0. Nej, men inte ska väl jag? En liten är det en abborre den här gången? Ja, det är en abborre. Och den är rätt krokad. Är det? Jajamän. Alltså, det här är ingen abborre. Och det är en abborre, jag lovar. Ja, men jag var helt säker. De var ju till och med rätt krokad. Ja. Åh. Nu har jag en abborre. Är det 100? 100 denna gången också. Ja, exakt. Är den rätt krokad då? Jajamän. Är det din första abborre nu då? Ja, det är det fasen. Vad står det nu? 2-1. 2-1. 2-1 på en guldig såklart. Ja, just det. Nu, mina damer och herrar, måste jag dra till drastiska åtgärder så att inte hon vinner. En 11 grams nedskalle och det minsta betet du kan hitta, i mitt fall en 6 cm av den där namnlöse. En Milt Oil. Första kastet. Nu ska vi se hur bra det är med små jiggar. Kastar vi ut den och så ska vi bara smådutta den på botten. Vi kör ju ned med 11 gram. Jag har en känsla av att jag ljuger. Nej. Det är fortfarande första kastet då? Jajamän. Nej, jag ger mig. Det blev ingenting på första kastet. Kast nummer 2. Jag ljuger. 2-2. Nej! Funkar alltid. Ja. Mycket, mycket hellre. Nej. Ja, det är kul. Jag fick leda i typ 35 sekunder. Eller leda och ligga lika. Precis. En guldig 6 cm. Ja! 3-3. Snyggt. Douchebag. Det är du som gav mig den. Bara, hör, då har du den här. Nej. Nu får du skynda dig på. 4! Nu får du skynda dig. Hur många har du nu då? Det här är min sjunde, om den följer med in. Oh. 7! Ja, det är för sig. Men... Jaha. Hur går det nu då? Nej! Skämtar du? Nej, den är fel korrigad. Nej, det är den inte alls. Det. Den där är inte... Nej, det har den inte, Isabel. Okej, 6-3. Du gav mig din bästa jigg. Ja. Jag tror jag vill ha tillbaka den. Jag förstår det. 8! Det här med jerk, det funkar inte. Nu kommer det ett halvt kast. Du blev lite stressad, eller hur? Nej, nej. Absolut inte. Jag tycker det är jättekul och lugnande. Åh oh gud, jag håller på att få den i ansiktet. Nej. När det är nummer 9. 9-3. Mm. Men du håller på att ska jerka. Tar du också en guldig liten nu? Jajamän. Gå med din bästa. Ett litet pet har jag haft. Ja! Ja, den är rätt krokig i alla fall. Du blev så rädd. Okej, 9-9. 10!
Vad söt det var! Oh, nu kommer jag klicka runt i. Jävlar vad fisk det var här. Ja, jag vet. Mm. Gud, den här börjar bli söndertuggen nu. Ja, det är tyvärr bara den jag har. Klick. Så. Jag skulle behöva ladda hem en klicker i min telefon. Ja, men det kan man göra. Mm. Snart. Han var det hugget här borta. Ja, jag vet. Oj. Nu hamnade jag lite off här. Ja, det verkar funka ändå. Jiggskallen. Oh. Nej. Oh. Det ser ut som det var bättre. Ja, faktiskt. Ja, du vet, jag sållar i väg de där små. Åh, oh, skämtar du? Det där var en stor fisk. Det var en biggie. Skämtar du? Oj. Jävlar. Nu är det så här, jag är ju gentleman deluxe. Så jag tar ju det lite lugnt så att Isabelle hon kan få lite fisk. Ibland känner man sig så himla dålig. Och lite stressad. Idag är en sån dag. Så nu ska jag fiska lite. Så. Och hon ska få visa hur man gör. Nej, nej! Ja. Kul kille. Super. Men vad tar de på då? Den här guldiga söndertuggade. Den är extremt söndertuggad nu. Jag kör ju utan den här lilla piggen. Och så istället så limmar jag fast på jiggen. Och då håller de mycket bra. Jag bara förstör dina jiggen. Ja, men det får man göra! Den där är bättre. Oh, vad kör du? Alltså, det går inte så bra för oss. Ja, men det går ändå hyggligt för dig. Nu ska jag ta en jigg som de inte kan tugga sönder. Ja, ja men gör det. Jag funderar på om jag ska ta och gjuta upp ett gäng sådana här och lägga upp i webbshoppen. Vad säger ni om det? Nej, gör inte det. Riktigt roligt fiske. En liten eller en ganska tung nedskalle och ett litet bete. Det blir... Okej, vi gör om reglerna. För varje fisk Isabelle får som inte är på Hasse Mikes jiggar så blir minuspoäng. Det här är nog min bästa idag. Är det? Mm. Nämen! Fancy! Den var ju jättefin ju. Ja, den ville verkligen ha. Snyggt! Mm. Grattis! Tackar! Ska vi se vilket nummer det var då? Hur många har du? Ja, det var nummer 15. Oj, hoppsan! Hur många har du då? Vad står på din count? Vi ska se. Nu kommer ni bli surprisade. Wow, 63 stycken! Så du ligger lite efter damen? Ja, men jag skyndar mig på det. Ja, det får du nog göra. Ja. Men sånt här fiske är så roligt. Nej, det är det inte. Nej! Jag har inte fått någon. Kör du jerkbait igen? Ja. Jag får ju ingenting på jiggen. Oh. Nu ska du inte ens titta längre. Nej. Jag såg ditt spöberg så jag tittade bort. Jag får ångest. Oh. Ta en liten jigg nu. Nej, ta en grön. Jag tänkte jag ska ta en stor jigg. Varför ska jag göra det? Ja, exakt. Men nu är det så. Vi tar en 11 cm jigg. Ja, alltså då kommer du kanske tar den här stora vi har tappat båda två. Vad ska jag kasta, Isabelle? Där. Där. Får du fisk nu? Jag är nej. Satan. Men kolla, du har ett öga på den. Kan ni gissa vad som hände? Jag fick en biggie. Yes! Nej, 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 nej.
Du måste ju klicka på din räknare också. Jajamän. Nu är det ju som så här att kameran har ju varit avstängd ett tag. Så det är inte riktigt samma siffror. Eller? 73. Men den är... Nej, den hade tagit upp den. Jag trodde den var fel kroken, men det var den inte. Smygare. Den var ju betydligt bättre än de andra. Sen kanske... För helvete, Isabel. Det är bajsblöja jiggen. Är det? Ja. Den med en paddel. Ta den nu. Bajsblöja jiggen. Nu kör vi bajsblöja jiggen. Mm. Och så är någonting som du inte har. Åh! Oh, alltså, nej! Den här klippte så jävla hårt. Kul! En dubbeldrill. Ja! Oj! Tyst med dig. Kolla här allihopa, vilken fin fisk jag har. Så kollar man på, så min är större än vad Isabels är. Klickade jag min förra? Nej, det gjorde du inte. Har jag ens fått någon här? Nej, det har du inte. Jag tror inte det heller. Klicka två på min. Kolla. Ja, åh, nu håller jag på att trilla i. Det gör ingenting. Jag kan behöva den lilla tiden det tar för dig att komma upp. Kan det låtsas att det är din? Hur han... Ja. Ja, men som sagt, en fiskedag. Det är inte de allra minsta. Nej, det är ju bättre vattnet. Åh, den där var bättre. Ja, du gjorde en Micke. Nej, det är ju att hoppa fisken. Ja. Jag tog den igen. Nej, vad fan. Den var inte bättre. Hallå? 33. Snyggt. Hur fan ska jag redigera ihop det här? Kompakt, va? Exakt. Ibland så. Nej. Skämtar du? Vad fiskar du med? Det här är ingen service med något klickande inte. Jaha, nej. 13. Ja, men nu börjar du komma i fatt ju. Jag var 20 fler. Ja. Det här var sista gången Isabel fick följa mig ut. Vad tycker du om dagen? Alltså jag är jättenöjd. Det har varit jättetrevligt och jättefint väder. Bra fiske. Ser ni vad det står där? Nu blev det tvärtom. Så 8200 fiskar. Finns det? Ja. 46 stycken. Åh, oh, jäklar. Nej. Jag blev blöt. Bajsade han på dig? Nej, det var... Nej, jag vet någonstans. Nej. Oh, det var nog bara vatten då. Oh. Det hade varit fruktansvärt grisigt. 28 mot 46. Är det nästan dubbelt så mycket? Nej, det är det inte. Nej, nej. Du... Bra fiskat och grattis. Tack, tack. Du ska få en uppgift. Aha. Alla jiggarna som är kvar ska du ge till en fiskande ungdom som ja. Du springer på någonstans. Ja, självklart. Tycker jag. Nu ska jag hem, lägga mig i fosterställning, gråta en skvätt. Sen ska jag åka ut och fiska i smyg. Bli slagen av en tjej. Ja. Nej, tack för idag. Tack själv. Tusen tack. Ja, tack. Jättemysigt. Själv. Jag har inte så mycket mer att säga. Hon vann. Hon får inte följa med ut. Vi får se. Om jag har redigerat rätt så var det jag som vann. Vi ska se om jag kan sy ihop det där. Om inte annat så tackar jag för att ni har tittat så här långt. Och så ses vi i nästa video. Tjingling.